God morgon, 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 god morgon. Det är så skönt, klockan är typ 11 nu. Och jag bara sovit, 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 sovit. Och jag bara, vi har haft 3 stängningar nu. Men nu har jag 2 lediga dagar framför mig. Och vi ska bara ta det lugnt och chilla. Eller så vi har ju saker inplanerade. Men liksom, 2 lediga dagar från jobbet i alla fall. Det är alltid skönt. Så god morgon och välkomna i alla fall. Nu är det så att det är ju faktiskt den 7 februari. Och jag fyller 21. Så jag ska ringa mamma för att kolla lite grann hur jag ska göra med mitt födelsedagsfirande. Jag vet hur jag ska göra med kompisarna. Men liksom, hur ska jag göra med släkten, familjen, vänner? Ska vi äta middag? Ska vi vara hemma hos mamma? Ska vi vara här? Vad händer? Vad sker? Så nu så ska vi trycka på ring för att se ifall mamma svarar. För att jag sa att jag skulle antingen ringa igår eller idag, men jag jobbar igår så det får bli idag. Får vi något svar? Mamma dissar mig. Mamma dissar mig. Mamma dissar. Hej mamma. Dock är det en hel vetskap att planera in när man fyller år och lala. Alltså gud, har jag inte rört mig från sängen än. Det har gått ut 2 timmar sedan jag behöver vlogga. Men ja, det är en hel vetskap. Men i alla fall den 2 mars. Då är jävlar, då ska jag firas. Men ska jag även firas den 21, men då är det med vänner. Dock måste vi göra någonting att äta. Men jag tänkte göra någonting jätteavancerat. Men vi ska typ göra makaroner. Kanske ishfiskpinna, någonting liknande. Och sen någonting smarrigt i det där. Men först måste jag sätta på vattenkokare. För liksom vattenkokare är the shit in the life. Liksom folk som inte har vattenkokare. Jag förstår vad det pågår. Liksom. Och vatten bara kokas upp så fort. Och så nice man kommer här och bara. Vad är bättre än en vattenkokare? Ja, okej, mycket bättre än en vattenkokare. Men liksom det är en av de bra grejerna här i världen. Och sen bara. Oj. Påsatt. Sen så ska vi även ha lite makaroner här. Jag har även fullkornspasta. Nej, det här är fullkornspasta. Men sen har jag bönpasta. Men jag känner, nej. Jag är ingen böna. Jag är ett havregryn. Sen så är ju, åh gud vad kallt det här blir. Och det här var den trasiga stolen. Åh gud, nej. Oj, här dör vi nästan. Vill jag ha schnitzel? Eller fiskpinnar? Schnitzel, fiskpinnar. Schnitzel, fiskpinnar, schnitzel. Och då är ju även den här är klar. Och då sätter man på den här. Liksom, jag har satt den här på kastrullen på uppvärmning. Så vattnet kommer redan vara lite varmt. Så blir det ännu mer varmt. Så blir det lite mycket varmt vatten. Och sen kommer allting bara börja koka. Ser ni? Det börjar hända någonting. Nu ska vi se. Nu måste jag in här på Arres trafikskola. För jag måste föra över sig lite mer pengar för att köpa lite körlektion. Eftersom att mina har tagit slut. Och liksom då kommer man här bara. Jag behöver några fler, för de bara, du har negativt saldo just nu. Och jag ville boka några lektioner för att eftersom att jag har snart min uppkörning. Så vill jag bara vara ute på den säkra sidan. Och då vill jag boka några till. Och då bara, du har ett negativt saldo. Och jag vet inte riktigt vad som händer med negativt saldo. Men då känner vi, nu ska vi säga. Ja, vi måste logga in. Användarnamn. Nu har vi i fall lite mat här. Jag tänkte att vi ska se någon liten YouTube-video här. Jag vet inte riktigt vad vi ska se på, men. Oj, han blöd. Hon blödde där nere. Vi ser på vitamin, ja. Nu ser vi. Och ska vi äta och njuta. Sen ska vi snart åka och köra med körskolan. Nej, men så här tänkte jag för att dagens outfit skulle se ut. En liten rosa fin tröja. Eller man kanske tar det som lila, jag vet inte riktigt. Så lite kostymbyxor. Och sen så ska vi ha lite tröja på sig. Förstår att det är ändå kallt ute. Det är några minus. Och jag har inte om wanna. Är det katten som kommer in? Hallå? Okej, bye. Den vill inte umgås med mig, den vill umgås med mig. Jag hittar den igen. Hi, katt. Åh gud, vad smutsigt jag har. Jag ska rengöra sig inte sen när jag kommer hem i alla fall. Men först måste vi bara borsta tänderna lite snabbt. Och sen måste vi även använda mitt supermunskölj. Så den här, eftersom att jag var på apoteket som jag sa i senaste vloggen. Att jag hade problem med mitt handkött. Det blir bättre med den. Det blir inte helt 100% bättre. Men sakta men säkert blir det bättre. Så liksom känner jag. Blir det bättre så använder det. Blir det sämre. Eller hjälps det inte åt. Ja, då får vi ringa. Dra ut mina isomständer. Men this shit helps. It helps. It really helps. Isomkajting. Okej, you don't want some love, okej då. Ser ni det fina vinterlandskapet också? Kanske vi borde både skotta och salt och sand och grus och allt möjligt vad man nu kan göra här. Men liksom det har inte tid med riktigt just nu. Men liksom ser ni hur fint allting är? Liksom det är helt vitt, fantastiskt, vintert, vackert.
Och jag bara är redo. Frågan är, sätta sig eller inte sätta sig på bänken. Kommer det vara torrt där? Kommer det vara blött där? Ja, det var blött där. Vi är inte sitta. Så jag åker väl hem då? Ja, jag behöver inte dig. Sen, ja, jag ska åka hem till dig. Men först måste jag våga köpa ett resekort. Jag vet, pappa har swishat pengar så jag kan kunna köpa ett årskort. Så jag vet, nytt försök för att ställa på pressbyrån, köpa ett busskort ute, behöver ladda på. För de bara, på gott och teget, de bara 120 spänn. Jag bara, jag tänker inte ladda på 100 kronor extra. Nope. Så vi make a new try. Jag vill köpa ett busskort, eller något kort där. Mm. 20 kronor då. 20. Tackar. Det var en kväll, eller dag. I made some... Ja, I made some success, men jag tappade mobilen, så liksom det bara blir som det blir. Men vi har ett busskort nu, så nu ska vi hem och köpa ett årskort. För pappa swishar pengar till det där. Gud vad hemskt situation det är, men vi, nej, men liksom, jag tycker vi är inte så glada. Så jag har fått ett busskort, liksom, först så vägrar de ju. Och sen så kommer jag till ett annat ställe, de bara, ah, men det går jättebra. Så jag bara, nu har jag ett busskort, så nu ska jag bara hem och fixa det. Och Charlie Conny är också jättebra, jag var tvungen att ha ny. Eftersom att jag vet inte varför egentligen. Men liksom bara kommer till ett meddelande, hon bara, som står i kassan. Hon bara, ah, Fred, du ska köra med Alex idag. Och jag bara, ja, ah, men det blir jättebra. Jag bara tänkte, körskollärare som körskollärare. Liksom var jag där om 100 år. Men sen så såg jag att han var jättearg. Jag fattade ingenting, alltså han var jättearg. Och hon som sa det till mig, och han som tydligen var Alex, var tvungen att ha första mötet. Och då satt och typ pratade med honom, jag fattade ingenting. Men tydligen så hade min varnkörskollärare bara mitt från ner, så bara 5 minuter innan min lektion började, bara, ah, det här, jag vill inte köra. Alltså han ville ju köra med mig, men liksom han, okay, jag fattade ingenting, alltså liksom. Så att, ja, men alltså som Alex sa, så han är inte arg på mig, han är arg på James, som hela tiden 5 minuter innan han ska börja ibland bara självfringa, så bara, nej, jag vill byta tid, jag vet inte, och liksom, det kan jag ändå förstå. Men nu på väg hem, det är inte så jättekallt i alla fall, men liksom kör jag jättebra, liksom han går med jättemycket beröm, men det är jättenice. Hallå Sabrina, god morgon. Med brevlådan, hur såg din get? Ja. Ja, du har fått något roligt paket. Ja, men okej, äventyr. Alltså gud, då är det bara okej, snart tillbaka till spåret igen då. Jag tänkte bara gå in, för det är alltså inte jättekallt, men lite småkallt. Alla bara katten. Alltså, för ibland gillar katten mig, ibland hatar den mig. Jag vet inte vad som händer. Kolla. Katten! Den är fett oklar. Men... Oj, jag tappade allt. Nej, men vi ska tydligen alldeles strax iväg igen. Jag ska åka till Sabrina till stan och bara, varför kunde du inte bara möta mig i stan? Det var det jag ringde om. Men, ja. Hon har fått ett kul paket. Vad är det ifrån? Mad Lady. Nej. Åh gud, vad varmt det blir nu. Sen måste vi ta på oss strumpor ner, för liksom, de glider alltid av. Det är det som är det problemet, det är ankelstrumpor, de glider alltid av. Och sen så finns det en påse här. Jag har aldrig fattat vad som är i denna påse, men... Är det här någonting, är någonting här i mitt... Jag vet inte. Jag känner inte... Nope. Där var det halt. Vi borde verkligen skotta och typ salta här som... Ja, men jag menar, vi har ju ändå så här... Vi har ju ändå smälta salt. Men... Vi säger salt som smälter is. Eller jag tror vi har det. Vi hade ju någonting konstigt. Sen så har vi grus också. Vi har allt. Min vloggkamera. Jaha, men han har lovit ut förrådet uppe, för våra gräsklippar står det, jag tycker det. Nej, jag vet faktiskt inte alls varför den står här. Va? Nej, jag vet inte varför den är öppen. Jag vet inte varför den står där. Jag bara, nej, jo, det vet du, jag vet inte. Nej, men det kanske är vinden. Alltså, det var ju bara en pinne som höll igen den där dörren. Men, nu ska vi till Lindahl som får gratis, eller inte gratis, vi ska få väldigt vägga.
det bästa någonsin när man har kontakter. Jag vet inte, det är det jag vet. Nej, alldeles. Tänk på att jag är inte så lyxig av mig som jag som vanlig semla. Vad är då skillnaden? Extra med mandelmassa, grädde. Jag vill inte ta det. Ja, men jag är ganska lyxig av mig då. Ja. Men det var gott allting ser ut. Har ni mitt tejp också? Tar vi en av varje annars? Ja, men då har vi faktiskt kommit fram till Lindals. Ja, men jag fick ju aldrig, det känns så passionärställigt. Vi har Nelly här, som gav oss lite rabatt. Jag vet inte vad jag pratar om det, som jag viskar om det. För hon bara, det blir där, jag bara, jag har inte så mycket pengar. Hon bara, boom, och jag bara, tack. Så nu fick jag någon lyxsemla här. Och gud, det är första semlan i år. Den här vinkeln känns inte snygg. Nej, upp till ditt römma. Och så mig själv. Nej, så nu ska vi bara äta här, njuta innan vi ska till systemet. Varför är du till rösten? För att det är vlogg, man måste ha. Systemet! Ska vi se systemet annars? Nej, men nu ska vi bara äta, har du mysigt och bra? Sörpla, lilla flicka, sörpla! Vad är detta? Den är menad till dig, Fredrik. Den är menad till dig. Bara till dig. Åh, oh, tack. Jag hade så att säga. Fuck you too, fuck you too. Hur vågar du? Ja, men vi har tagit ett varv på stan eftersom att Sabrina snart ska se systemet. Men hon väntar på en swish från vår kompis som kommer, hon kan inte köpa en. Så vi går runt här och liksom... Jag vill ha en badanka fast jag badar ju inte. Men Sabrina... Två ish rosa badankor. Jag har tänkt på att köpa badankor. Ja, men tänk om vi köper en, jag hade en gigantisk badanka, men den var gul så jag kunde inte ha den, men liksom, tänk en gigantisk rosa badanka. Nu grulle. Nu grulle. Det är ju så här, den här personen här till vänster är min bästa vän. Men hon har ingen koll på hur gammal jag är. Typ. Hon bara, har du med ett lägg så de kan kolla ditt lägg? Jag bara, Sabrina, jag ska ändå inte gå in. Jag är inte 20. Hon bara, va? Hon bara, jag fyller 20 om 2 veckor. Hon bara, va? Varför fan att du redan fyllt år? Jag borde väl ha gjort någonting med min födelsedagsgrej. Jag vet att jag ska fira den 21, men liksom... För att det är min födelsedag den 21. Det är sådana här skämtet du låter säga att du behöver inte fylla när du är för 20. Ja. Jag har för att du redan har sagt det. Fast att liksom, nu är jag 20, nu behöver... Jag har ju inte drömt det då. Nej, 21 fyller jag 20, då behöver inte jag det längre. Ja, jag vet att du fyller 21. Det går inte ihop på mitt huvud, jag måste ha drömt det. För du har sagt det. Ja. Men vi har i alla fall hittat Simone. I min säng. Okej, hon sov typ när vi kom. Men nu ska vi få lite Ica på äventyr. Vänta, varför håller jag i dig för? Jag vet inte. Fast Sabrina har ju Sveriges sämsta balans. Ja, jag vet, det var jättedumt. Nej, men hallå, jag ramlar aldrig. Jag kan inte hålla i dig. För då kommer jag ramlar aldrig. Nej. Ni klarar er. Vi ska få lite Ica nu på det ultimata äventyr. Sabrina behöver gurka. Och man vet aldrig vad man behöver gurkan till. Fake. Inget socker, ingenting. Usch, fylla. Är det gott? Vill du ha en... ett lock med keso? Okej. Det är vad man kallar det. Ham! Ju var hem. Nu ska Sabrina laga mat. Jag ska laga mat här, jag är inte så hungrig just nu. Vad ska du laga, Sabrina? Kex och potatisbullar! Så nu sitter Sabrina här i sin naturliga habit. Kan inte ens öppna juiceförpackningen för hon har ont. Jag är skadad. Say life. Put me down! Put me down! No! Shake it like a penis. Har inte du legat med stena penisar? Inte så snäva penisar. Vi ska söka lite jobb och bara njuta här av livet. Och... Det låter njutsamt. Är det njutsamt? Nej, jag vet inte, men vi sitter där. Det är jävligt skönt. Jag finns inte på ett enda längre. Åh nej. Åh gud, det är min dator långt ifrån dig. Mina roommate ens har inte hans pizza. Så jag ska se vad han har för pizza. Och vodka tydligen också.
Jag vill ha den här pizzan. Nej, inte den där man champinjoner på. Oj, här funkar inte lampan, ser jag. Nej, men det är en sån här... Det där. Räkor. Bacon. Skinka. Ananas. Ananas. Och sen tror jag det här är lök. Ja, det är lök. Nej, jag får det inte att gråta som ditt ex. Fan. Åh gud, vad mjuk pizzan blev, men... Helt klart godkänt. Det ska vi nog ha. Lite så mycket socker, men vi har lite socker här. Lite lagom socker. Och nu så här, att Linnea här ska få hemmagjord pudding. Eller chokladpudding. Yes. Och vi vill så här, det här läskigt. Varför läskigt? Jag hade ätit hemmagjord pudding. Hur kan det vara läskigt? För det dallrar. Ja, pudding dallrar. Du dallrar också, jag tycker om din pudding. Men det är läskigt. Med dallrande saker. Så får vi se hur det slutar. Kom igen, Linnea, kom igen. En av er får vispa. Linnea, ja, vi har ju ganska bra muskler. Muskulatur. Mina muskler dallrar. Inte rädd. Jag ska försöka. Ja, nu. Det ligger okay. Att vara mitt argument för saker också. Det brukar vara mitt argument för saker också. Men du vet ju, jag. Det ligger i våra personligheter. Liksom. Vissa saker är okej för att jag. Men det är inte okej för att du. Nej, men. Det var gott. Jag vill även hyra ut källarrummet. För liksom. På billiga hyresrum. Det har fått en svarande. Och han. Han är så snygg. Att jag vet inte vad jag ska göra. Alltså liksom, det är mycket som syns här. Men om ni ser så går det lite upp här. Och sen så går det upp här. Och sen går det ner där. Och sen går det ner där. Men just här går det upp. Så min teori är att det växer ett träd här under. I mitt sovrum. Men, ingen annan tror på min träteori. Så liksom, jag vet inte riktigt vad som händer här. Men liksom, det är ju någonting. Men jag kanske borde skriva tydligt i Sverige. För liksom, ifall det växer ett träd här. Jag tror faktiskt på dig. Nej, nej, jag tror inte på mig och trädet. Gör du inte det? Hon bara, hon tror att det är en luft. Vad säger vi på? Vad händer? Vad händer? Nej. Nu jävlar! Jag intar sker i min kropp. Det händer lite mer saker än vad jag trodde skulle hända idag. Till exempel vi träffade Simone. Jag åkte till stan igen. Och liksom, det blev lite sådär. Lite. Och är det katten som kommer in? Vill katten komma in? Ja, ja, ja. Katten vill ge mig kärlek. Nej, men liksom, det händer lite andra saker. Det är kul. Men nu börjar klockan bli sen. Klockan börjar närma sig 12. Och jag är fett trött. Alltså jag vet inte vad som händer. Kolla katten. Katten. Okej, okay, katten. Men jag känner så här, tack för att du följde med idag. Glöm inte att kommentera, pussa, kommentera, tryck på nästa video, gör någonting annat. Eller kan ni bara, bye. Så här så syns vi i nästa video. Puss och kram.